Så när vi kontaktade dem och sa att vi inte ville bli medlemmar så började konflikten där. Vad sa de då? Vad gjorde facket? De ringde från okända nummer som inte var registrerade. Och där vi fick veta direkt var ju ni måste skriva ett kollektivavtal. Och det kändes lite obehagligt att få ett samtal och bli tvingad till något man inte riktigt har tillräckligt mycket kunskap om. Du är helt säker på att det var från facket som ringde när det var okända nummer? Ja, det var ju... Vad sa de i telefonen? Det var inte mig de ringde, utan det var ju min bror. Men han kände direkt att det var någon slags maffiametod de använde sig av och blev ganska rädd, om man säger så. För vi har ju varit med om det i hemlandet, hur man blir tvingad till saker och att man inte har frihet. Så då tackar man helst nej till sånt beteende eftersom ja, det inte alls är något trevligt. Tjejen vi pratar med heter Sema Mehdi och är 20 år gammal. Sema och hennes bror Ahmed kom till Sverige från Irak för snart 14 år sedan och bor nu i Linköping. För knappt ett år sedan bestämde de sig för att köpa företaget Ingeborgs bageri. En verksamhet som var nedgången, gick dåligt ekonomiskt och var i behov av nya ägare. Jo, men det är ju så att man får höra så mycket om invandrare, hur dåligt man beter sig i Sverige och att man inte följer lagar, man lär sig inte svenska, man ger sig inte ut i arbetsmarknaden och massa annat. Och då är det inte bara att sitta hemma och berätta, nej, vi är inte så som invandrare, utan det gäller ju att bevisa. Och när det ändå inte finns jobb att söka och få något arbete, då är det ju bara att försöka driva eget och komma upp och även göra något bra för det svenska samhället, bygga upp det och även skaffa arbetsmöjligheter för andra också och inte bara för sig själv. Ska vi börja med ugnen kanske? Ja, ska vi börja med ugnen och berätta lite? För det här ser ut som en ganska så gammal hederlig ugn. Ja, det är väldigt gammal ugn som funkar rätt bra. Men det är ju bara 4 ugnar vi har och de är ju ganska små. Och det får plats med bara 2 plåtar i varje ugn. Just det. Och sen så tar ju det väldigt mycket mer el än de nya. Och det är olika temperaturer bakom varje lucka? Ja, de här funkar ju inte så bra, utan man får ju mäta med de här och se vad temperaturen är. Jaha, just det, termostatet talar om. Precis. Det klickar. Ja. Just det. Gammal ugn från Borås. Ja. Elektrodalén, okej. Okay. Och sen? Sen har vi ju byggt om här nere och då har vi skaffat lådor istället för att lägga säckarna. Säckar? Ja, precis. Det var säckar här innan. Det fanns inga lådor. Ja, just det. Hur var det när ni tog över? Hur såg det ut här då? Ja, det var ju väldigt smutsigt. Det var väldigt gamla säckar som inte användes. Där det även hade växt kryp och grejer. Så det var väldigt... Det var små... ofräscht. Maten var... Mycket ofräscht. Maten rördes på sig självt. Ja. Vi fick ju ha stängt i 3 månader för att bli av med alla kryp och all smutsighet som fanns här inne. Så det var väldigt mycket arbete. Och då ingrep aldrig facket mot den ägaren? Nej. Inte miljökontoret hade ju inte varit här sedan 2002. Ja, just. Sen 2002? Mm. Oj. Så det var ju ett tag sedan. Så vi frågade innan vi tog över bageriet om det var godkänt hos Miljöverket. Men det var det tydligen. Så ja, sen har vi väldigt gamla maskiner här då. Just det, ja. Där vi bakar våra... Och den här... Den har jag använt nyligen. Just det. Så den har inte jag gjort. Men och där, där, den är till deg, den, ja. Ja, precis. Just det. Ja. Och den här grejen ser spännande ut. Vad är det för någonting? Man skär bröden i bitar. Man gör bräcker av dem. Så man lägger en hel deg på den här bröden. Ja, just det. Ja. Och sen så drar man ner den här som är knivar här nere då. Så men hur skär den brödet? Det blir ju så att man tar ner den här. Ja.
Och sen så skördar brödet i de här formerna som man ser här för varje rund cirkel. Men blir det bullar av det då eller? Ja, det blir ju bröd, små franska. Jaha, det är till att göra små franska. Ja, där är. Oj, oj, oj. Så ni använder den till att göra små franska? Ja. Så allting ni har på hyllorna här, det har ni gjort själva? Ja. Det är bakat här med mjöl och socker, ja, och vatten och ja, allt som var det. Just det, ja. Ja. Så det är inget fusk med några färdigblandade mixar? Nej, absolut inte. Nej, just det, ja. Och det är traditionellt svensk helyllebageri? Man får ju baka som man själv vill köpa och ha det i den kvaliteten. Just så, det. Så man får ju baka med hjärtat och få till det färska och goda brödet precis som man själv önskar. Just det, ja. Men småfranska och sånt har man inte i Irak, va? Nej. Så ni har anpassat er efter svensk traditionell? Ja, det finns inga småfranska där. Där finns det kanske bara två sorters bröd. Aha, just det. Det är ju en sån stor pita bröd och sen finns det ju irakisk bröd som är lite... en konstig form har den väl. Ja, just det. Ja. Men då har du anpassat det rätt så bra efter... Ja, det är ju surdegar och massa annat bröd som är det, lite mer svenskt. Så det är ingenting som vi har. Du är mönsterinvandraren här. Lite så här traditionell svenskt och allting. Nej, men bor man i Sverige så ska man väl försöka ha kvar allt som är svenskt. Ja, även det. Om man vill få med sig lite utav sin egen bakgrund så är det ju det svenska det som ska vara kvar. Just det, ja. Du är lite konservativ där, kan man lite ana? Ja, jag tycker ju att man får ju vara precis som man vill. Ja, visst. Men däremot så ska man vara rädd om det man har fått. Precis, och bevara det som... Precis, ja. Och eftersom vi ändå har rymt från orättvisa och massa annat obehagligt så har vi ju kommit hit för att hitta det goda och det som är bra och då är det ju... Ta tillvara på sådana. Ja, Sema Ahmed ligger ute med hundratusentals kronor på sin nya verksamhet och de går inte med vinst ännu på bageriet. Därför arbetar Ahmed med att köra taxi för att kunna få in pengar. När de tog över företaget följde med en anställd som fick jobba kvar. Vad Sema och hennes bror inte visste var att deras arbetstagare haft problem med den förra ägaren och vänt sig till facket för hjälp om att få ett kollektivavtal på plats. Facket lyckades aldrig få till ett kollektivavtal med den förra ägaren, men när syskonen från Irak istället drev verksamheten blev det genast ett stort engagemang från Livsmedelsarbetarförbundet. Den anställde hade en lön på 114 kronor i timmen hos den förra ägaren och den lönen var oförändrad när Sema Ahmed tog över bakeriet. Den enda skillnaden var att den anställde nu fick upp från halvtid till heltid. Fackförbundet krävde att de nya ägarna tecknade kollektivavtal, men Sema berättar för Nyheter idag att de har inte råd med kollektivavtal och mer utgifter. De går redan med förlust på verksamheten. I alla fall nu i början innan de fått mer snurr på verksamheten. Men det accepterade inte facket. Istället inledde de en blockad och konflikten kom snabbt att spåra ur. Det var väldigt många som kom hit för att visa att det de gjorde inte var okej. Sättet de försöker... Hur betedde sig facket? De var väldigt otrevliga. De svarade ju på väldigt fullt sätt mot människor som också var upprörda över det de gjorde. Vad sa de för saker? Några skrek ju kärringar till kvinnor som kom hit och handla. Till dina kunder? Ja, precis. Och andra har ju sagt att de skäms över att de vågar komma hit och handla. Eftersom vi inte har ett kollektivavtal och det borde man ha. Och, så de står alltså utanför här och försöker skrämma bort dina kunder genom att använda fula ord och grejer? Ja, de hade ju skrivit att de skulle bete sig trevligt. Men det var inte det de gjorde alls. Det var inte så. Till slut möttes parterna i tingsrätten och en medlare utsågs till att försöka lösa situationen. De nya ägarna såg ingen annan utväg än att skriva under avtalet för att sedan säga upp den anställde. Men nu hade det istället gått prestige i frågan från fackets sida, berättar Seba. Ja, vi hade ju tänkt säga upp personen innan facket kom och gjorde blockad och allt där de höll på med. Och vi har ju rätt till att säga upp den anställde på grund av
vår dåliga ekonomi och hur dåligt det går här i bageriet. Mm. Men facket anser ju det som straff mot dem på grund av det de har gjort. Just det. Vilket det inte men den, om vi uppehåller oss lite till den här medlaren, vad var det mer han sa? Han sa något om att det skulle se bra ut för facket. Ja, precis. Exakt vad var det då han sa? Eller hur lät det? Det lät väl mer om att... Ja, jag vet inte om man ska säga det eller. Om man ska det är lättare att klippa bort eller att lägga till. Ja. Du kan få se det innan vi publicerar någonting. Så är det någonting du tvunget vill ha bort så kan vi ta bort det. Ja, men absolut. Han sa att det viktiga för facket är ju att inte förlora. Och då är det ju bra om vi skriver ett kollektivavtal och sen med hjälp av våra papper säger upp den anställda. Och då behöver ju inte medien och så veta om det. Då kan det ju vara lite mer tystlåtet. Det sa medlaren till dig? Ja, det är ju det facket vill. De vill ju inte att det så ska se dåligt för dem. Det blev en prestigefråga för facket kan man säga. Ja. Just det. Mm. Hon, den här tjejen som jobbade hos er, vad stod hon i allt detta? Vad kände hon? Pratade ni med henne? Ja, vi pratade ju med henne när hon började jobba här efter blockaden. För henne, hon sa ju att hon tyckte det de gjorde var dumt. Och att hon redan innan hade bett dem att backa. Men det anser ju de som hot från oss mot den anställde. För att hon inte ska bli av med arbetet. För den här konflikten, eller det här med som hon var missnöjd med, det gäller egentligen den förra ägaren. Ja, precis. Och där berättade ju hon för dem. Den anställda slutade i förtid på bageriet. Sema berättar att hon har fått ett nytt jobb och man kan tycka att saken därmed borde vara utagerad. Ingen anställd har lidit någon skada, menar Sema. Men för facket har det gått prestige i frågan och de vägrar att släppa ärendet. Istället har de skickat in en stämningsansökan till Arbetsdomstolen om hisnande 650 000 kronor, varav fackförbundet vill ha en kvarts miljon i egen ficka för det som har hänt. Ja, hon skulle sluta den 14 maj, men hon slutade redan den 24 april. Ett par veckor innan kan man säga. Ja, precis. För hon hade ju hittat ett nytt jobb. Så hon har inte lidit någon skada egentligen? Nej. Det har hon inte gjort? Nej. Och nu vill facket kräva er i Arbetsdomstolen, det är så det heter va? Arbetsmarknadsdomstolen, på 650 000. Mm. Vad tänker du om det? Ja, det är ju lite, eller lite och lite, det är väl sjukt. För när man inte ens har råd att ha en anställd kvar. Det är inte så att man kommer anställa någon ny istället. Och sen att företaget redan ligger på minus. Så är det ju väldigt tråkigt att de... Går ni med vinst idag? Nej, det gör vi inte. Och om ni förlorar i domstolen? Ja, då får vi ju lägga ner bageriet. Där får vi gå i konkurs då. Efter att vi besökt Sema på Ingeborgs bageri åkte vi vidare till Livsmedelsarbetarförbundets kontor i Linköping. Vi ville fråga dem vad de vinner på att stämma de nya ägarna som nu riskerar konkurs och att bli arbetslösa. Men när vi väl står bara några meter från ombudsmannen Lena Perssons kontor, då heter det att hon inte har tid att prata med oss. Ja, just det. Ja. Ja, det var väldigt tomt. Vad kan det hända vad de har gått hem idag? Jag besöker någon som jobbar på Livs. Mm. En ombudsman eller? Ja, gärna. Gärna Lena Persson om det. Hon har tyvärr inte tid att ta emot. Hur länge är hon upptagen? Hon var upptagen resten av dagen, säger hon. Resten av dagen? Finns det kanske någon annan som... Ja, vad gäller det? Vi undrar om vi kan få göra en intervju. Mm.
om den här blockaden uppe. Jag har Ingeborgs konditori. Vi har precis varit där och intervjuat dem. Ja, okay. Då skulle du vara intresserad av att prata med dem. Ja, men då är det ju Lena Persson, eller också de i Stockholm då, som man ska prata med. Eller de i Stockholm. Ja. Okej, hon kan inte undanvara det för 5 minuter. Nej. Så att, du får ringa och prata med henne. Du tycker vi ska prata med dem i Stockholm? Så? Alltså jag har uttalat mig inte om det där. Jag sitter på administrationen. Det var att vi åkte till Linköping från Stockholm särskilt för det här. Ja. Okej, men ni kan ju söka henne då så kan jag höra med henne. Senare under dagen får vi veta att tidningen Fria Tider har lyckats prata med Lena Persson. Vi har fått lov att publicera det samtalet och då lät det så här när de ställde frågor till Persson. Hej, jag undrar lite grann kring den här pågående. Ni har någon tvist. Kabes AB. Bageri i Linköping. Ingeborgs bageri. Ja, det stämmer. Mm. Jag skulle gärna vilja veta lite mer kring vad det är som har hänt där och höra din. Så jag har pratat med kvinnan där då som... Sema. Jag kommenterar inte detta fall längre eftersom jag har lämnat det till rättsskyddet. Så att det är Henrik Ask du ska prata med på rättsskyddet. Okej, okay, men det är ändå du som har inlett de här stridsåtgärderna, förstår jag det som. Eller har jag missuppfattat helt då? Från början med hot om blockad och så vidare. Och att... Ja, vi har inte hotat om blockad utan vi har haft dem i blockad. Det är sant. Men innan det hotade ni med blockad, förstår du så? Nej, det var ingen hot utan vi förklarar vad som händer. Mm. Alltså det är ordningen. Alltså, jag kommenterar inte vidare. Du får prata med Henrik Ask på LOTCO rättsskydd. Mm. Det är ett pågående rättsligt fall nu, så att säga. Tycker du att det är rimligt eller agerandet överhuvudtaget rimligt mot ett sånt här litet bageri med en anställd? Hör du vad jag säger? Ja, jag hör vad du säger, men jag har också frågor som behöver ställas. Det är jättemånga som undrar kring det här fallet. Men jag kommenterar inte och svarar inte på några frågor rörande det här fallet. Mm. Ja, nej, men och en fråga till som jag måste ställa till dig, för att jag är ju med den frågan kom upp, och det är att är det rasistiska åsikter som ligger bakom att ni har agerat på det sättet? För det är någonting som ändå har dykt upp, att ni har sett hårdare på att det här, de har utländsk bakgrund, de här ägarna. Det är helt felaktigt och det vet du också. Nej, det vet jag inte, för att jag har tittat igenom fallet och jag är helt ärligt så tycker jag att det är väldigt märkligt agerat. Och jag är inte helt... säker på hur ni har resonerat här faktiskt, om jag ska vara ärlig. Nej. Okej, Henrik, men det är helt andra grunder, ja. Henrik Ask på LOTCO rättsskydd. Jag får tacka så mycket. Tack. Ja, hej. Nyheter idag kommer att följa upp berättelsen om syskonen från Irak som drömmer om att driva ett bageri på gammaldags vis och om varför fackförbundet tar till de åtgärder de gör trots att vi inte finner att den anställer lite någon skada. Hon fick trots allt ett nytt jobb. Frågan är nu om Sema Ahmed kan få behålla sina arbeten eller om de ska tvingas i konkurs med 100 000-tals kronor i skulder för att de försöker skapa arbete åt sig själva.